Matetvo se vux. Matetvo a. Shetvo For enkla first and less. Och lösedan ekohonen. Nu ska vi börja med x. Med a. Börja med x. Med a menar det jag. Okej, vi förenklar. Så vi har minus negativ 0,6x upphöjt till 2. Det behöver vi. Sen vi har också en negativ 0,6x upphöjt till 2. Och sen plus då. Varför behöver vi inte göra med 1? Jo, det måste vi göra med 1 också. Minus 1. Sen har vi minus 1 där också. Och då är vi klara med det. Så har vi 1 minus 0,6 och det är 0,4x upphöjt till 2. Vi skriver a där så att alla ser. Och sedan. Plus 1,2x minus 1 är lika med 0. Sen vi skulle förenkla den. Så tar vi, dividerar vi allt med 0,4. Så har vi x upphöjt till 2. X upphöjt till 2 plus 12 dividerat med 4 och 3x. 10 dividerat med 4. Det är 2,5. Eller 5 halvor då. Minus 5 halvor säger jag här. 5 halv. Är lika med 0. Och då har vi p som är 3. Lite längre. Och sen q som är negativ 5. Halv. Och då måste vi ha. Det kommer emellan någon där. Okej, vi sätter in dem nu. X är lika med. Vi har negativ. Negativ 3 dividerat med 2 plus minus roten ur. Vi har 3 dividerat med 2 i kvadrat. Minus, och det har vi negativ 5 dividerat med 2. Så har vi negativ 3 dividerat med 2 plus minus roten ur. Alltså vi har 9 fjärdedelar plus 5 dividerat med 2. Och sen förlänger vi den med 2. Så har vi negativ 3. Varför förlänger vi 2? Därför vi måste ha samma nämnaren. Här vi. Vad blir det? 10, 19. 19 fjärdedelar. Och då har vi. Vi skulle skriva. X av 1 nu. Skulle skriva exakt det. Läsa den ekvationen. Så vi har negativ 3. Plus. Roten ur 19. Roten ur 4 är 2. Så vi har 2. Det är det första. Och den andra. Vi har negativ 3 minus roten ur 19, inte 2. Roten ur 19. 19. Dividerat med 2. Jag har gjort bara den här nu då. Roten ur 19 här. Ser ni där? Är kan jag inte göra mycket mer. Så jag har gjort 19, roten ur 19. Och sen roten ur 4 är 2. Och sen vi har likadana. Så har 2 där. Varför vi fick 2 där. I er bok så har de skrivit i decimalform. Det får göra om ni vill. Men jag behåller min. B. Kan vi förenkla. Utveckla den först. Det är en kvadrat. Så har vi x upphöjt till 2 minus 2 gånger 4 gånger x plus 4 upphöjt till 2 plus, och det andra är en konjugat, så x upphöjt till 2 minus 1 eller minus 25 där, minus 25 där, så har vi minus 25 är lika med 0. Och då har vi
2x upphöjt till 2. Då har vi negativ 8x. Och har vi 16 minus. Har vi 26, vi har minus 16, vi har 10. Är lika med 0. Dividerar med 2. Så har vi x upphöjt till 2 minus 4x. Minus 5 är lika med 0. Hoppas att jag gör rätt nu då. Och då har vi b som är negativ 4 och q som är negativ 5. Den här är konjugat. Den här är en kvadrat. Det är den som jag gjorde. Och den här är negativ 8x. Den är 16. Och pausa så att ni ser. X är lika med negativ 4 är negativ 4 också, dividerat med 2, plus minus är negativ 4, dividerat med 2, i kvadrat, minus, minus 5. Så har vi 2, plus minus, roten ur. Så är det 2 också där, upphöjt till 4, till 2, det blir 4, plus 5. Så x av 1 nu är lika med 2 plus 3. Den här blir 9 och roten ur av den är 3. Så vi har 2 plus 3 är lika med 5. Och x av 2 är lika med 2 minus 3 är lika med negativ 1.